Vi håller på att förlora kriget. Men vi har nu presenterats för en sista utväg. För första gången på 37 år är hela skärgården istäckt. Välkommen till Operation Svart Krabba. Ert uppdrag består nu av att ta er tvärs över is. Det är ett självmordsuppdrag, överste. Vi hittar henne i en flyktingförläggning vid gränsen. Mamma! Ni kommer att återförenas så snart du kommer fram. Det är inte slutet på kriget. Det är slutet på allting. Det är inte alla som kommer att klara. Men det räcker att en kommer fram. Hon kan vinna kriget åt oss. Va? Vanja? Det är bara vi och fienden här ute nu. Säg inte att det kommer bli lätt. Det finns en chans att vi kan klara det. Vi måste klara det.